affärsman i denna vår bransch ser sin bild i spalt och på plansch, hamnar i triumfens blomrabatter. Händer det ibland man blir trött på uppmärksamheten man mött, följetongen om ens liv och skatter. Men där har jag ett argument, jag säger kordialt. Det är ett servicejobb som jag har valt. Titta bara när jag gör en sån här sober entré. Det är service. Jag visar upp min smoking livre. Det är service. Till synes självklart på estraden placerad är jag under ytan aningen nervis. Och så det är service. Med ord och toner rörda till yrförening. Jag satsar rummet, tala om kundbetjäning. Ja, jag ska sjunga svängigt upp till kväll, men även något mjukt på smältande smörvis. För konnessörspis. Allt på grund av service. Vi ger er vad vi lärt under år av träning. På knappt två timmar tala om kundkänning. Att sedan vi som en sorts kärlekspant betalat varsin hyggelig slant rent kassör. Ja, det är farlig med service. Påvel slet sitt hår vid diktens pulpet. Det är service. Ja, det är service. De få som sätten barhuvad vet. Det är service. Och alla trösten små choklader jag mosat kanske har förändrat mig exteriörvis. Allt på grund av service. Att glädje andra skänker mitt liv en mening. Ska vi se sen och tala om kundbetjäning. Det sätter gärna min på bamseprov att rabbla rammels ramsor utan sufflörkris.